Och välkommen till ny vecka. Vilken vecka är vi nu? Får du plats, Ville? Gosa ner lite. Vi tänkte att vi skulle svara på alla frågor som ni ställt på min Instagram. Och jag kan börja här. Där det står, hur klär du bebisen i vinter ute? Det är jättesvårt att... Med vad man ska klä dem till tycker jag. Men vi har världens bästa åkpåse tycker jag. Foxy Urban. Och sen har man ju... Jag vet inte. Vi tar eftersom. Filtar, vinterkläder, mössa. Hur mår du i denna graviditet? Ja. Jag vet inte. Trött. Trött och less. Jag hade mer ont av att gå med Ville. Det var det jag tänkte säga till dig idag. Att skillnaden är att med Ville kunde jag inte gå. Ja, nej, jag mår inte bra i graviditeten. Vad tycker Alex om att om hur du mår och är under graviditeten? Jag tycker synd om dig för att du mår som du mår. Jag tycker synd om mig för att du är som du är. Ska du föda med bara lustgas eller med epidural? Säger man epidural? Ja. Har du skrivit förlossningsbrev och berättat gärna personalen på BB Östersund detaljerat? Jag använder inte lustgas för jag får panik, jag mår jätteilla av det. Och det beror ju på hur man känner under förlossningen. Alltså om man ska ha epidural eller inte bestämmer man nog när man är där. Om jag får önska så önskar jag samma som med William, att det inte varit någonting alls. Men det får man se när man är där. Helt enkelt. Och personalen på BB. Ja, jag vet inte vad att säga. De... Jag vet inte, det känns som att de inte gjorde så mycket. De var bara där. Du läste mest ibland. Du lyssnade på mig. Så att du... Ja. Det finns säkert många jättegulliga i personalen och finns säkert många röta. Skulle jag tro. Gör det ont att föda? Ja, man, det är inte speciellt skönt. Det gör jävligt ont. Men, nu ska ni föra. Det var inte så för jävligt och själva föda biten som jag trodde. Utan det absolut värsta tycker jag var värkarna. Och det var i och med att de tog hål på min vattenhinna och allting kom så fort. Annars tror jag faktiskt värkarna gått bra också. Men att krysta ut en hel några kilos klump var inte lika illa som jag trodde. Vill ni ha fler barn efter bebis nummer 2? Alex, vi börjar svara. Jag har alltid velat haft 2. En tjej och kille, men jag har 2 killar. Så det är för billa. Men just nu känns det som att det räcker med 2. Jag vill ha minst 4. Det ligger gärna släppt där. Ska vi se här. När flyttade du hemifrån? Ja, när jag gick i andra ring tror jag. I gymnasiet. Vill du ha någon dotter? Eller så som du är nu, söner? Mamma! Jag är glad för vad vi än får. Men det skulle varit jätteroligt att se hur en dotter... från oss skulle se ut. Tycker du att dessa graviditeter är lika eller olika varandra? Tänkte eftersom du har en pojke och väntar en pojke. Alltså de har varit lika på det sättet att jag har mått illa första tiden och så det där förlossning och allt sånt. Men de har ändå varit olika på något vis. Men det tror jag har att göra med att den här gången har man villet så man hinner inte känna efter eller göra samma saker. Typ. Och sen har man levrand under magen den här så att vi påverkar lika mycket kroppen. Ångrar du din medverkan i PH och vad har ni haft för flicknamn om era pojkar varit flickor? Och vad ska nya bebisen heta? Jag ångrar absolut inte min medverkan i PH. Det var svinkul. Klart roligaste ever. Jag skulle rekommendera till alla om er PH. Så jävla kul. Och tjejnamn hade vi. Om William blev en tjej så skulle han nog ha hetat Selina Emilia. Och om det hade blivit en tjej den här gången så ska
skulle hon ha hetit Lovis. Borta. Och om det blir en pojke nu så ser det mest troligt ut att han kommer heta Hampus. Den ser du. Lunchtime. Här äter vi korv och dansar. Dans, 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 dans. Dansa pappa. Dansa pappa. Hej igen. Jag tänkte att jag vill visa er en sista sak innan jag avslutar det här klippet. Och det är här i vårt babyskydd. Så här ser det ut. Det kommer från Annex Baby. Tycker det är jättefint och så tycker jag att det är så mysigt att det var den här på. För det har inte varit på vår förra. Och så köpte jag den här från Newbie, Kappal. En åkpåse som han ska få åka hem i. Och då är det öppningar här för att kunna ha bältet i just babyskyddet. Så det är supersmart. Jag tyckte att det var så klumpigt med overall på William sist vi skulle åka hem. I och med att de är så små och man ska in med benen och armarna och allting. Så att jag satsar på den här denna gång. Tycker den är så söt. Jag ska såklart visa magen i vecka 35. Så. Den växer och växer. Alex och William är och handlar tacos till middag idag. Medan jag är hemma och städar och fixar. Men jag vill säga tack så jättemycket för att ni tittat in i den här veckan. Och hoppas ni vill följa med oss in i nästa vecka. I vecka 36 är vi då. Och ja, titta gärna in på min blogg ulrikaforsberg.se. På min Instagram ulrikaforsberg. Ja, så får ni ha det så bra allihop. Ni får jättegärna skriva kommentarer och frågor i kommentarsfältet som jag kan svara på i nästa klipp. Hej då!